Hej, Björn Lindgren här. Jag är språklärare för Grön Ungdom. Idag ska jag prata om Jonas Åkerman. Och vem är då han, denna man? Jo, Jonas Åkerman intervjuades i DN för något halvår sedan och jag snubblade över den artikeln. Han är trafikforskare på KTH och han uttalade sig lite grann om vad det behövs för transportpolitik för att vi ska lyckas minska utsläppen tillräckligt snabbt. Och det här borde ju självklart vara högsta prioritet för alla politiker i Sverige, att minska utsläppen tillräckligt snabbt. Du får dra din egna slutsatser om det är högsta prioritet för alla eller inte. I alla fall så jämför det lite grann. Vad MP har haft för politik jämfört med vad den här forskaren säger att det behövs för politik. Och jag läser två citat här och jämför. Han säger då, Jonas Åkerman: ekonomiska styrmedel måste till, inte minst klimatskatter och moms på flyget. Check, det har Miljöpartiet drivit. Det behövs också trängsel och miljöavgifter för bilarna i stadsområden. Check. Och kilometerskatt på lastbilar. Check. Och då håller det inte heller att satsa på alla transportslag och samtidigt nå klimatmålen. Det krävs istället en konsekvent prioritering av cykeltransporter. Check. Kollektivtrafik. Check. Och IT-lösningar. Ja, typ check. Vi säger i alla fall att det är bra att man satsar på det. Så jag vet inte om man har så jättemycket politik för just IT-lösningar. Men det här är i alla fall ganska intressant. Att vi checkar av de här. Vi gör som forskarna föreslår här. Man kan ju fundera på om det är Jonas Åkerman som är miljöpartist och har kopierat våra förslag rakt av. Men jag tror faktiskt att det är den andra vägen det har gått. Att vi har sett på vad det behövs för insatser. Vilken transportpolitik som verkligen ger effekt om vi ska minska utsläppen och minska trängseln i städerna. Och det här leder mig in på ämnet överhuvudtaget, att så här, politiken borde vara förankrad i forskningen. Att ska vi förändra samhället, ska vi ta fram förslag på hur vi kan göra saker bättre, så måste vi såklart utgå ifrån hur verkligheten ser ut idag och vilka politiska beslut som verkligen ger effekt. Och för att få svar på de frågorna så måste vi se vad forskningen säger. Det är de som beskriver verkligheten. Men tyvärr så är det många partier idag som inte alls verkar ta hänsyn till vad forskningen säger. Från regeringens och miljöministerns Andreas Carlgrens varg- och rovdjurspolitik som helt går emot vad forskarna säger. Till att man vill satsa på Förbifart Stockholm för att minska trängseln trots att all forskning säger att det bara ökar biltrafiken när man bygger nya vägar. Till skolpolitiken där utbildningsminister Jan Björklund vill ha massa fler betygssteg och tidigare betyg när betygsforskarna säger att det är istället utförliga skriftliga omdömen som verkligen ger effekt på resultaten i skolan och att betyg inte påverkar. Man kan göra listan väldigt lång. Och jag tycker att det är så jävla irriterande med så många politiker och så många partier som kommer undan med att bara driva massa politik helt byggd på deras åsikter utan någon förankring i forskningen. Men samtidigt blir jag glad över att vara med i Miljöpartiet som faktiskt på väldigt många områden baserar sin politik, vår politik, i forskningen. Och det är bra, det tycker jag att flera partier ska ta efter. Och vi blir ännu bättre på att göra. Det var allt, hej då!